lucka nummer 3 nu. VHS-band som ni ser. Jag kunde inte välja, men jag var tvungen att ta alla 3 då. Varför de här betyder så jäkla mycket för mig. Vi kan ju börja med den här då, lutar vi oss fram lite. Polisskolan 2. Jag tycker ju om 1, 2 och 3 mest, har jag för mig. Men just 2 då, det var ju så förr när pappa jobbade på Expressen, så hade han en kollega där som hade mycket hyrfilmer. Jag vet inte om han hade hyrbutik så. Och varje gång jag kom hem från skolan så hade pappa lånat hem filmer från honom, och han hade lagt det på hatthyllan längst upp. Och det var ju typ 10 meter för mig, kändes det som. Och då, vad är det för filmer? Då var den som låg där en dag. Och jag har nog sagt en av mina videos innan, för då låg ju även Willow där. Och den betyder ju oerhört mycket för mig med. Och vi ser fram emot serien som kommer sen, om den kommer. Då låg de så där uppe. Och sen, det var något, några år efter eller sådär, och då fick pappa köpa de här. För jag bara, åh, är det de här filmerna liksom? Jag hittade inte dem någon annanstans, så då köpte pappa dem till mig. Så de är praktiskt taget de första VHS-filmerna jag ägde. Så att det är därför de betyder så oerhört mycket, och sen att det är bra filmer. Vad är andra filmen då? Det är faktiskt Godzilla vs. Mechagodzilla. Den här köpte jag själv. Det var nog en av de mest barnförbjudna filmer jag köpte själv först då. Barnförbjudet säger ni. Jag köpte alla de här, för de var på stor och liten. Och det var så fascinerande, för det stod det, nu är inte etiketten kvar här, men det stod 18-årsgräns på stor och liten. Och när jag köpte de här, jag var så fascinerad av dem. Det var helt otroligt att få se de här japanska Godzilla-filmerna. Så jag såg ju VHS:erna då, det var kanske var 10-12 stycken, och sen fick man ju rota fram i någon annan videobutik, så man var så fascinerad av detta. Och jag kommer ihåg, några år efter då så släpptes Godzilla den amerikanska då, och då hade pappa köpt den till mig, och han sa det på så roligt sätt sen när vi hade sett färdigt filmen, vi såg den tillsammans då. Ja, nu kan du ta de här filmerna och köra upp i japanernas arsle. Och då tyckte jag ju den var ju mest fascinerande ändå, men jag tycker om alla Godzilla-filmer. Har lite svårt för de nyare ändå. Jag tyckte ändå Godzilla, den senaste från Japan, var otroligt bra. Det var annan tappning och så. Men Godzilla, Godzilla, så ja.